Hej och välkommen discgolfvänner till Närke Värmlandstouren, deltävling 6. Vi är i Filipstad, Karlhyttan. Mitt namn är Anders Olofsson och jag sitter här med Oskar Olofsson. Ja, här har vi Alfred, Lia, Mattias och Petter. Hål 1. Ja, som är 146 meter och par 4. Spelas uppför på slutet. Rätt så rakt fram. Eller slätt rakt fram. Vi börjar med Liam och ska tillägga så att vi börjar här från hål 1. Vi har ändrat om, vi börjar på hål 1 och vilka som är en spelar på hål 1 får vara med klippet. Och de här spelarna är i intermediate-klassen. Ja. Liam Moynag här börjar. Vänsterhänt, så fejdade höger. Ja, 931 rated Karlstad, 5 vinster under sin karriär. Och här har vi Alfred Nilsson. Han är 913 rated från Kiel. Och han har faktiskt hela 15 vinster under karriären. Enligt PDGA. Jaha. Ja. Ja. Och bra utkast. Och här har vi Mattias Vipan Dahlgren. 903 rated från Filipstad. Han har en vinst under karriären. Lägger ut disken mitt i fairway. Ja, forehand spelar han. Ja. Och här har vi Petter Jakobsson. Han hittar vi inte i under PDGA. Så att amatör. Ja, glad amatör. Glad amatör. Oj, vilket fint utkast. Ja. Så man kan säga att han har okänd rating. Ja, han har än så länge okänd rating i alla fall. Ja. Och han kom kortast. Han börjar ju här nu igen. Mycket fint kast. 6-7 meter från korg. Och som vi ser här så är det, går det ju upp för. Ja. Och det gör ju att banan blir ju lite längre. Jo. Så kan man se på saker. Ja. Mattias Vipan kommer vi kalla honom härnan efter. Ja. Fint, och här har vi... Är det Liam? Ja, okej. Moynag Scramble. Han får gå buske till buske. Ja. Yeah. Militärgolf. Ja. Så Alfred. Forehand. Så flippar han, får han fram. Oj, oj, oj. Ja. Visar känsla, fin flipp från honom. Mycket. Liam, han fortsätter då. Scramble spelar. Ja. Det är en bit från korg. Och det här är faktiskt. Ser ut att kunna vara runt cirkelns kant innanför kanske någon meter. Ja då, den sitter. Ja, det gjorde han bra. Så har vi hans miner. De säger allt när han puttar. Ja, det gör de. Det är bra. Ja. Ser det ut som att det har regnat, eller också är det han, kanske det varit blött. Han var inne bland buskarna. Petter här. Ja, snyggt spelat. Mycket bra. Så har vi Vipan. 6-7 meter. Snyggt. Lugnt och avslappnat. Så har vi lille man Alfred här. Ja, tapping in. Honom. Yeah. Det är bra. Ja, mycket bra. Okej. Ja, första hålet avklarat. Vi har 3 birdies och ett par här. Så att kortet har öppnat bra. Ja, spännande. Och nu är vi på hål 2. Ja. Som är 90 meter och par 3. Och
det går rätt så rakt fram här egentligen. Svänger lite. Och sen så är det träd i vägen. Det är lite självklart. Mm. Och det är Alfred som börjar. Får den vika över fint. Och den skippar ju jättefint in mot korg. Oj, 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 vad snyggt spelat. Ja. Parkeringsplatsen är öppnad igen. Yeah. Och viparen kör en... En Tomahawk var det där, ja. Det är någonting han är känd för. Tomahawk och Summer. Jaha. Mm-hmm. Han kan kasta. Så har vi Petter här. Oj, vilken fin linje. Ja. Viker den för tidigt? Ja, lite för mycket vek den. Men jättefint kast. Ja. Mojnäg forehand. Ja. Han är ju vänsterhänt. Ja. Yeah. Och han väljer den smala vägen. Ja, hemmaluckan hittar han. Oof, gick för långt. Ja. Yeah. Ja. Så kan man göra. Men det såg snyggt ut. Här har vi vipan. Han försökte väl anta jag, men han stod i ett väldigt besvärligt läge. Mm. Petter också en bit kvar. Oh, vad synd. Ja. Ja, det gjorde han jättebra faktiskt. Eller faktiskt, ja, men det gjorde han jättebra. Felsida av kedjan. Ja. Liam här på vägen. 8 meter kvar, cirkus. Ja. Okej. Såg han till att sätta, det var bra. Ja, 2 G-slows i... På raken? Ja. Ja, precis. Okej. Okay. Fan, vilken bra putter det var. Ja, vi håller med, vi håller med. Ja. Petter tapp in. Okej. Okay. Alfred var lite före där. Ja. Yeah. Mm-hmm. Sen är det vipan här. Avslutar hålet där, bra. Ja, bra spelat. Då ska jag berätta också att Karlhyttan, som banan heter i Filipstad, har en längd av 1690 meter. Medeldistansen är 94 meter per hål och längsta hålet är 146 meter. Så det är en del, en del längder. En del hål, ja, det är en, ja, kan man säga. Nu är vi på hål 3, ja, som är par 3 och 77 meter. Mm. Spelas rakt fram. Ganska smal fairway och sen ner till höger. Ja, en höger dogleg där på slutet. Ja. Ska se. Oh. Ja, det där är snyggt. Ja, mycket snyggt. Det var bra från Alfred. Ja. Så vi Liam här då. Ja. Som den vänsterhänt så borde det vara en hyzer för honom. Ja, precis. Mm. En backhand, naturlig hyzer. Siktar. Oj, vad högt. Och in. Ja. Ja, han tog hjälp av ett träd där, men en jättebra kast. Vipan. Forehand. Också bra. Ja, man lägger fin disken fint där. Ja, bakom trädet ungefär. Mm. Så har vi Petter. Ser ut att gå fint där med. Kanske viker aning för snabbt, men ja, ser svårt att se avståndet där bakom stenen, men ja. Vi ser om Catchcam hittar rätt disk. Kan vara den som ligger där. Den som ligger där, och då har han en, ja, det är lite kvar i alla fall. Ja. Mm. Och det är Petter som börjar. Just det, upphöjd korg också. Det är ju inte saken lättare. Men han gjorde ett jättebra försök och träffade rimmen, som var ju nära. Mm. Och så har vi Liam. För birdie. Snyggt. Ja, fick bra höjd på den putten. Ja.
En till. Och är det tredje? G-slow idag. G-slow. Turkey G-slows. Ja. Kärkärn. Jopp. Ja, det var bra. Vipan. Aj. Spelar han både höger och vänster? Hänt. Ja, tydligen. Ja. Lite intressant. Ja, det var det. Eller är det, så ska jag säga. Så vi Alfred för sin birdie. Ja, snyggt Alfred. Mitt i. Mitt i. Jättebra. Mm-hmm. Och Petter. Petter för par. Ja. Och Vipan för par också. Ja. Ja. Tredje hålet avklarat. Alfred 3 under, Liam 2 under, Vipan 1 under och Petter 1 under. Mycket bra spel från kvartetten. Mm. Tack. Ja. Så vi kommer fram till hål 4 som är 62 meter och par 3. Och här kan man kasta rakt på. Korgen ligger bland i en liten dunge kan man säga efter ett parter. Och jag tappar en kork. Ja. Alfred börjar. Den ligger, alltså korgen ligger ju bakom. Ja. Det är snyggt. Lite till vänster om det där trädet. Ja. Ja. Jag är lite dålig på vad alla träd heter så att jag säger trädet. I alla fall. Mojnag. Liam. Oj, vad han fick den att vika. Ja. För mycket. Går lite långt igen. Ja. Så har vi Vipan. Ja. Spelar forehand. Det är han bra. Med högerhanden. Oh, den fick en jättebra kick där. Kickback. Ja. Lägger sig några meter från korg. Så har vi Petter. Mm-hmm. Han väljer att gå till... Oj, oj, den... Den tar över. För mycket. Ja, men precis. Den tar över för mycket. Ja. Och han har en bra bit kvar till korgen. Precis som Liam här då. Ja. Och det var ett träd. Som stod i vägen för att disken skulle gå i korg. Eller gå mot den. Gå mot korg. Ja. Ja då. Är det sex. Meter kvar, cirka 5-6. Här har vi Alfred för birdie. Igen. Ja då. Och hans fjärde på raken. Mm. Liam i. Är det Vipan här då? Ska väl inte vara några problem? Där inte heller? Nej. Nu valde han vänster va? Ja. Det tänkte jag inte riktigt på. Han byter lite. Ja. Okej. Petter då? Ja, bra gjort här. Det var bra. Ja. Ja, de där avstånden som Petter kastade från ska man inte underskatta. Det är... Nej. Ja, Alfred. Ökare. Fyra under. Ja, 4 under. Ja. Ja, Liam kvar på 2 under. Vipan upp på 2 under. Och Petter kvar på 1 under. Så vi kommer fram till hål 5. Som är 72 meter. Och par 3. Ja. Och här har vi... Och det här kommer jag inte riktigt ihåg. Nej. Hur det ser ut. En ser ut som en liten lätt hyzer fram till... korgen. Det går längs, man går nog över vägen här. Ja, just det. Ja, just det. Och så går det nerför. Ja. Oj. Och Alfred träffar lite tidigt. Ja, i en sten. Skulle jag tro. Mm-hmm.
Så har vi gliparen, han kör en forehand. Viker över den alldeles för mycket. Ja. Oj, han har ja, exakt. En bit kvar där till korgen. Så har vi lian på tur. Ja. Och sen, ja, forehand. Ser ut som en mid, eller? Ja, antingen mid eller putter. Skulle nog också tippa på mid. Ja, då. Ja, han landade lite kort, men oj vilken turlig skip han fick till där. Ja, det var bra. Ja, jag tror inte det var meningen riktigt. Men bra spelare som vi har sagt förut. Har tur. Har tur. Så vi Petter. En bra höjd på den, jättefin höjd. En bred linje. Ja, ja, men han går där över vägen som sagt. Så tyvärr var längden inte speciellt bra. Nej. Och här har vi viparen. Han är ja, bra inspel där. Ja, landar bakom trädet tyvärr. Mm. Snett in till kanske. Mm. Alfred här då, ska vi se. Lägger fram den. Ja, träffar träd. Ja. Synd. Ja, lite otur där. Sen har vi Petter. Oj, bra försök. Jag tycker han visar upp bra teknik när det kommer till puttarna. Han får dem att gå rakt, fint. Mm. Lite riktningen där som var... Okej, viparen, han går på birdie, eller? Nej. Nej, nej, just ett par gick det. Ja. Men ändå en bra putt. Mycket. Jag var lite optimistisk där. Nu är det... Vem som gör vad? Alfred. Alfred, ja. Som gör sig redo att kasta. Ja, oh, sitt tredje va? Ja. Oh. Nej, det där. Det var otur, för han fick den i vinkel jättefint in mot korgen. Ja, oh, lite högt kanske i kedjorna. Ja, oh. Eller en aning hårt. Liam. I. Sen har vi Petter. Ja. Oh. Ja då. Snyggt. Nicke. Tapp in här för Alfred. Ja. Och Alfred stod för en bogey, vilket gjorde att han nu ligger på 3 under. Liam gjorde en birdie. Tangerar Alfreds resultat, 3 under. Vipan och Petter så kvar på samma. Efter varsitt par, -2 och -1. Så vi kommer fram till hål 6 som är 68 meter och par 3 spelas lite uppför, inbland massa träd. Mm. Och här blir det backhand för Liam, så högersväng på slutet eller mot slutet. Bra linje på den tycker jag. Och han landar lite långt. Oj, ser ut att typ cirkeln där. 8, 9, 10 meter. Mm. Vipan kör en forehand. Träffar träd tidigt tyvärr. Mm. Petter på tur. Ja. Och sen forehand ser bra ut. Ja. Oj, oj, oj. Den där, den var mycket snygg, bra. Mycket snyggt från Petter där. Så har vi Alfred. Ja. Också forehand, ja. Tidigt i trä. För kort. Ja, såg ut som han fick lite tidig release på den. Mm. Kanske lite tapp. Mm. En straddle från Alfred, backhand. Ja, vad synd. Annars hade jag, tyckte jag, bra tryck i det kastet. Ja. En aning för mycket vinkel då, men ja, bra försök. Yeah. Ja. Då. Ja då. Lägger fram den fint från fint kast från viparen. Och det här är Alfreds tredje kast nu. Ja. Och den landar bra. Den landar jättebra. Det var, oj, vilken fin kast. Ja.
Ja. Vi ska se Liam här då. Ja, han har gjort några längre puttar här nu. Mm. Ska vi se om han sätter den här. Ja. Tar sin tid, det är bra. Ja, ja då. Ja. Snyggt, mycket snyggt. Fan vad gött. Ja, det var gött. Ja, för en gångs skull puttar man bra. Fick ingen G-slow där inte. Nej. Nej. Petter. Ja, bra gjort. Dansa lite på rimmen innan han fick i disken. Ja. Gripan i. Så Alfred kvar här nu då. Ja, bra. Ja, bara att bita ihop. Så här är det. Hål... Vad var det? 6 avklarad här. Och Alfred, Boogie. 2 under nu, Liam, Birdie. 4 under, ledning. Mattias, alltså Vipan, -2. Och Petter gjorde Birdie, så han är på -2 också. Vi är framme vid hål 7. Som är 83 meter. Par 3. Spikrakt ser det ut som här på kartan i alla fall. Och det är det också. Ja, det är det. Men det går väl en aning upp för? Jo, tror jag. Det. Eller lite upp och ner, för det är lite varierad terräng här. Ja. Vi ser här Liam träffa träd. Ja. Petter på tur. Mm. Den ser ut att gå bra. Fader, en aning. Oj, den går långt. Ja. En liten fader också. Yes. Ja. Så har vi vipan. Forehand ser ut att gå bra. Lite ja. Högt. Vi fader. Ja, fader höger. En bit kvar till korgen då. Ja. Oj, oj. Oj, händer grejer på T-paden. Ja. Ja. Och Alfred kastar ett bra kast. Mm. Får hjälp av ett litet träd. Ja. Träden ger och träden tar. Liam lägger fram den jättefint. För en enkel tap-in från honom. Scramble-spel här från Vipan. Mm. Mm-hmm. Oh. Bra försök. Ja, mycket bra försök. Det kör han med vänstern också. Det är bra att kunna kasta både med vänster och höger. Ja, vilken otur det är för Alfred. Mm. Oh. Ja, dystert. Åh. Oh. Den fick du en Gino för, Alfred. Mm. Mm. Ja, det var synd faktiskt. Det var jättesynd. Petter här då. Nej. Fel sida av kedjorna. Det kände han tidigt, hörde vi. Det var det. Mm. Mm-hmm. Men det så brukar det ju vara när man kastar att... Nej. Ja. Det här kastet går inte bra. Ja, men precis. Mm. Och vipan rädda par. Gjorde han bra tycker jag. Mm. Petter besviken ser jag. Och ja. Ja. Enkel tap in från Alfred här. Och alla 4 gick på par. Så att resultaten står kvar som de är. Mm. Mm. Så är det. Och Filipstad är en väldigt rolig bana överlag, ja, eller hur? Absolut, det tycker jag. Hål 8, som är 89 meter och par 3, spelas i en vänsterkurva i princip hela vägen uppför. Uppåt. Ja, det gör det. Och här har man 2 linjer. Antingen går man
backhand, vänster om man är vänsterhänt då. Ja. Eller backhand höger om man är högerhänt. Mm. Ja, som Liam siktar här mellan alla träden. Det finns en linje på vänstersidan. Ja, precis. Gör det. Det finns en linje där. Fast den är inte lika öppen som högersidan. Nej. Precis. En svårare väg. Ja, kan man säga. Han träffade träd tidigt, lika glad är han för det. Ja, skönt. Det är bra. Petter väljer också vänster, men han, eftersom han är högerhänt så blir det en forehand för honom. Mm. Ja. Det var varmt. Oj, den här dagen. Oj, vilket tryck. Ja. Oj, vad jag gick nog, ja, såg ut att gå lika pin high. Ja. Mm. Tyvärr fick jag ju inte den att vika av till höger. Fäda in mot korg. Nej, precis. Vipan, samma linje. Ja. Lite läg. Oh. Det var synd, annars såg det ju jättebra ut. Ja. Ska vi se då? Alfred, han väljer. Ser ut att gå höger. Ja. Oj. Snyggt. Kanske. Ja, en aning kort va? Ja. Vart har vi? Ja, där har vi disken. Det är bra. Ja. Mm. Och korgen har vi, ja. Det var en aning kort från Alfred. Mm. Här har vi Liam. Hans andra kast. Mm. Oj, tar i träd. Ja. Verkar vara en lite mer riskfylld väg den där vänstervägen. Ja. Catchcam hittar inte Liams disk. Liparn, träffa träd. Ja. Petter. Snyggt. Ja. Mycket snyggt. 5 meter från korg. Ja, det gjorde han bra. Ja. Och där kommer en disk, vilket vi tror är Lians. Mm. Ja. Inte lätt att hänga med, inte. Men det var snyggt. Ja. Av Liam. Och i så fall gick från avgrunden. Här har vi Alfred spelar, lägger fram disken. Det gör han bra. Ja. Det var bra från vipan. Mm. Mm-hmm. Ja, då. Mm. Bara Alfred kvar här. Ja. Pussa på disken. Jo. Måste man. Önskar en lycka till. Och det gick ju bra. Ja. Ha. 8 spelade. Här är 12 kvar. Alfred är ner. Han har 2 under. Liam 4 under. Och Vipan stod för en bogey. Han är på 1 under nu då. Petter har 2 under. Och här har vi sista hålet på front 9, hål 9. Som är 80 meter och par 3. Mm. Och den spelas genom ett trippelmando nerför. Ja. Ja, stämmer. Som ett litet handbollsmål nästan. Ja. Och backhand hyzer för Liam. Yes. Ja, och han träffar bra. Oj, vad fint det går. Ja, ah, ta lite tidigt i något buskage eller vad man ska kalla. Ja, men precis. 8-9 meter från korg. Mm. Såg det ut som. Lite lågt från Petter. Oj. Men lite lågt när det går ner, för det betyder inte att det är dåligt. Nej. Det är nästan tvärtom, så att det är bra om det går lite lågt i början. Ja. Såg vi ju
på Peters kast som tyvärr inte fejdade in mot korgen tidigt nog. Mm. Det ser fint ut från Alfred. Ja, lite långt. Ja. Men det var ett bra kast. Det ser ut runt cirkelns kant någonstans då. Ja. Mm. Viparen går lite tajt höger och rullar ner. Ja. Ja. Den landade tidigt men en skön liten rull så närmare sig i alla fall. Ja. Ger viparen en tester här. Ja, vad synd, de träffar korg. Mm. Ja. Och här har vi, ja, Petter är borta, ja. Till vänster. Oh. Ja, lite lågt. Ja, lite lågt. Så vi... Lian? Mm-hmm. Ja, då. Bra. Alfred? Ja. Den testar för honom också då. Nej, vilken otur. Mm. Fel sida av korgen. Inte tillräckligt med kedjor. Nej. Nej. Men det var ett bra försök. Mycket. Och viparen långt och lätt i korg. Mm. Bra från hans sida. Tap in för Petter. Mm-hmm. Och för Alfred tror jag nu va? Ja. Ja. Kanske lite längre än en tap in då. För Alfred. Men han är duktig så att det kanske var en tap in för honom. Ja. Ja. Hål 9 avklarad. Och Alfred ligger nu på 2 under, Liam 5 under, Mattias, Vipan, Dahlgren 1 under efter en bogey. Petter har 2 under. Ja. Ja, första delen avklarad, runda 1 här. Mitt namn är Anders Olofsson. Och mitt namn är Oskar Olofsson. Syns på back 9 här från Karlhyttan. Hej, hej. Hej, hej.